Favorit först och främst på den här stora Christmas jars-grejen. Själva glasgrejen kommer från Brisac och jag kan förbereda redan nu att nästan allt jag har till de här DIYsen kommer från Brisac. Sen har jag även av lossnösnö som jag vet går att köpa på Panduro om man vill ha det. Och sen lite Fairlights. Så jag börjar med att slänga ner Fairlightsen i botten och sprider ut dem och sådär, för att jag vill att de ska synas genom snön. Sen slänger jag ner en liten spegel som ska föreställa, ja, en isplatta eller så här, ja, men typ isrink, ni förstår vad jag menar. En damm som har frusit is kanske. Sen så häller jag på snön och sprider ut den. Och sen är det bara att börja slänga ner, ja, de juldekorationer du vill ha. Som sagt så kommer allt mitt ifrån Brisac och jag tycker att de är grönare huset och som helst. Så ja, det är bara att placera ut vad du vill ha allting. Sen är din fantastiska skapelse klar och jag tycker de är hur söta som helst. De är jättemysiga att ha i rummet. Ett litet eget julterritorium i rummet. Ah, gud, jag bara älskar de här. De är hur söta som helst, eller hur? Sen gör vi den här lite mer enklare versionen. Jag använder en mindre glasburk, fyller i med snö. Sen kommer jag använda mig av två stycken olika storlekar på granarna för att skapa lite dynamik, eller vad man ska säga. Och sen kommer jag även slänga ner en älg som jag hittade på Brisac också. Som jag sa så kommer typ allt därifrån. Som egentligen är en julgransprydnad, men jag tyckte att den är fin ändå, så jag ville ha den i den här. Och sen är egentligen den här klar också. Sen knyter jag bara på ett rött band för att få lite mer färg och lite mer julkänsla i det hela. Och då är den här också klar. Yay! Alltså gud, jag tycker de är så himla söta. De är så mysiga. De är så fina! Nu tänker jag göra en till sån här, lika enkel som förra gången. Jag häller i snö och sen är med mina dekorationer som jag vill ha i. Den här gången använde jag en glasburkgrej som är egentligen en gammal ljuslykta som jag klippte av banden och det på. Sen placerar jag bara den här och sen så är den också klar. Alltså det här är verkligen hur enkelt som helst att göra. Och det tillför så himla mycket till rummet. Jag bara älskar det. Det känns stilrent också. Även fast det kanske är ganska mycket. Jag vet inte, jag bara älskar dem. Som ni kanske förstår att jag har en del. Men sen är de klara. Och de är hur satt som helst. Alltså I'm just loving it. Och nu över till min sista, och det här är bara för att visa er egentligen att man inte behöver de här runda glasgrejerna hela tiden. Den här hittade jag även på Brisac, jag slängde i min Fairlight för att jag ville ha i den här. Häller i massa snö och Fairlighten ligger på höger sida för att jag skulle sätta ner det här huset. Och de syns ju inte under huset, så det är bättre att det är på höger sida. Sen slänger jag ner en sån här söt liten figurgrej, en tomte som delar ut julklappar till barnen. Och sen så är det med de här fantastiska granarna, går att köpa på eBay också. Men Panduro vet att de finns på om ni vill titta där. Och sen egentligen den här klar och du är klar med alltihopa och sen är det bara att njuta av dem och slänga ut dem någonstans i rummet var ni nu vill ha dem. Provar ni något av det här själv så får ni jättegärna lägga ut en bild på Instagram eller Twitter och hashtagga den med jul med Felicia. Kan gå in och kolla och likea era bilder. Som jag sa innan så tillför de här jättemycket till rummet, speciellt de med Fairlights i, för det är ett litet ljus som är hur fint som helst att ha när det börjar bli mörkt ute. Och ja, nu är vi klara med allting, det var allt för den här videon. Jag hoppas att ni gillar den, så ses vi imorgon. Och har ni missat någon av mina videor så glöm inte att klicka på julkalendern i slutet av videon. Jag skulle rekommendera lucka 2 för att jag är jättenöjd med den videon. Men i alla fall, det var allt för den här gången, vi ses imorgon. Puss, hej!